köra en liten boktill. Den här är väldigt, väldigt liten. Eller liten, den är mindre än A4 men större än A5. Jag vet inte vad man ska... Ja, den är, ni ser, så stor är den. Mandalas 8 heter den. Det är någon spansk tjosan, tror jag. Diseños para colorear. Och denna är ju då givetvis mandalas. Oj, oj. Både lite pilliga och lite, men, lite större mandalas. Det är väldigt tydliga sidnumreringar på den här ifall man tycker det är roligt. Den var ju faktiskt söt. Det här är väldigt sån lätt koppla av bok som man bara kan slänga fram eller ta med sig när man ska någonstans. För den är tunn så den är inte så tung eller så. Ja. Oj, oj. Den var gullig. Den var inte så roliga. Så, där har ni den. Medan så var det inte. Mandalas, 8. Spansk eller spansk, jag kan inte säga det igen. Hej då!